Ja, jag till oss innan med bilen. Ja. Det är jag med grattat du. Är det våldsöken nu? Det är glaseläckare. Ja, det är bara mycket plats här nu. Och... Är det sest in och lär mig att se hur du tycker ut i så. Ah. Det drömmer alla som ni kommer med bilprov. Vill jag få sparnet och en god bil. Ja.